Matte 2 och uppgiften lyder att vi har en grupp personer som testade sin reaktionstid. Resultatet i millisekunder blev. Du har skrivit upp alla de här som det blev. Det är alla de här värdena. Och vi ska beräkna medelvärde och median för tiderna. Och medianen, då ställer vi upp dem i storleksordning. Vi börjar med det minsta och avslutar med det största. Och då gör vi det och så ska vi se vilket tal är det som är i mitten av alla de här. Vi har ju 2, 4, 6, 8, 10, 11 stycken värden som vi ska sätta upp. Och då sätter vi upp alla. 140 är ju minst. 160 kommer två gånger. Det är viktigt att du skriver upp båda också. Du kan inte bara skriva det en gång. 170, 180, 190, 200, 210, 210 igen, 230 och 920. Medianen är den i mitten. Och vi har 1, 2, 3, 4, 5 tal där. 1, 2, 3, 4, 5. Så där är ju mitten. Medianen är 190. Medelvärde, då ska vi addera ihop alla de här och sen dividera med så många vi hade. Och vi hade ju 11 stycken här, va? 2, 4, 6, 8, 10, 11, ja. Så addera ihop alla och sen dividera med 11. Och då får vi ett medelvärde som är 2770 delat på 11 som är lika med 252. Så där har vi vårt medelvärde. Och sen hade vi en B-uppgift, vilket värde, medelvärde eller median beskriver bäst personernas reaktionstid. Och så ska vi motivera det. Ja, vi har ju, alla tiderna ligger ju mellan 140 och 230, rätt nära varandra alltså. Sen har vi en som sticker iväg och det är 920. Och därför så blir medelvärdet lite fel, eftersom det här värdet, 920, ligger över de här andra värdena, där alla andra värdena är samlade. Så medianen är den bästa. Medelvärdet som vi fick till 252, den ligger ju näst högst om du tänker det här. Vi har ju bara 920 som är större än medelvärdet. Och det är ju inte riktigt bra värde. Det säger ju inte så mycket om de andra. Däremot medianen är jättebra, 190 där. Nu skriver du av den här uppgiften i ditt kollegieblock, sen så gör du om den om en stund.